Arbetet i hemmet är lika skiftande som livet självt. Hos husmodern hittar vi den samlande gestalten för en rad krävande yrkesroller. Kvinnan i hemmet ska kunna praktiskt taget allt och det är ofta utan någon som helst utbildning. Vi har förstått att fröken gift sig och väntar barn. Då får vi tacka för den här tiden. Jag sa att jag hoppades att det fanns möjlighet att komma tillbaka, men direktören bara svarade att när jag nu blir mor kommer jag säkert ha fullt upp. 1802. Hej Lena. Ett hus blir inte ett hem av sig självt. Det tar tid. Det måste levas mellan väggarna.